danska översättningar. Har de alltid översatt personnamn? Jag såg en tv-serie där de gör det. De översätter, vad fan var det de sa? Någon sån här komedi, så sa de hey man, stop playing with your balls. You're not Michael Jordan. Och så har de danska översättning. Du har ingen privilegium. Ja. Men det är en så rolig undersökning. Har ni läst den här också? Det är någon forskare som har kommit fram till att danska barn, danska spädbarn, lär sig förstå sina föräldrar senare än vad barn från andra nordiska länder gör. Är inte det underbart? Nu har vi det svart på mitt. Det språket är inte naturligt. Det är inte menat att man ska prata så grötigt. Stackars ungar. Kan du se mor? Förlåt, en gång till. Kan du se mor? Artikulera, snälla. Det är ungen är 9 år gammal. Det är svårt att lära sig språk. Hoppas att det är lättare att lära sig räkna. Kommer de skriva 55 plus 77. Vad snackar du om? Det bästa är att språket för barn, det måste vara norska. Eller hur? Alltså för alla ord stavas precis som en 7-åring skulle gissa att de stavas. Hela språket är som felstavat svenska. Kan du stava cykel? Ja, S-I-K-K-E-N. Ja, det är det.